Ludvig Augustinsson. 1-1 senast mot Kalmar. Hur går tankarna så här efteråt om senaste matchen? Det var en väldigt dyr match. Dyr match om man säger så. Vi tappade två skador på John och Lasse som inte alls var bra. Och så 1-1 då. Så det var en väldigt dyrköpt match. Men samtidigt så gör vi ändå en helt okej match i slutändan. Vi borde skapa lite fler chanser. Men det var bra defensiv och så. Så. Men på fredag så är det viktigaste att vi tar 3 poäng. Hur känns din egen form? Det har blivit några matcher nu i Allsvenskan här. Hur känns det? Jo, det blir bättre och bättre hela tiden. Det känns ganska stabilt. Det har varit helt okej insatser nu för det mesta hela tiden. Men nu är det dags att snäppa upp ännu mer. Men det känns ganska bra. Nu är det Falkenberg på fredag. Ett nytt lag att möta. Hur går tankarna inför matchen? Såklart så är det en tuff match. Vi såg att Elfsborg hade tufft mot dem. Och de kämpar in i det sista. Och de här så kallade bottenlagen är alltid bättre i början. Så det kommer bli tufft. Men det är en match vi ska vinna.